Ja. Jag träffat Emmy och var på toa och där startade vi del två här då. Testar vi. Här kommer ingen in utan tillstånd. Här kommer ingen in utan tillstånd. Jag och Alice var vakter här, Highlanders. Ingen kommer in här. Näsa var kliar. Varsågod först. Hitta mjölda chipsen. Boom. Spring på honom. Skit själva då. Där ja. Här går det rätt rätt. Hör kiken nästan. Stopp. Ja.
Citrin. War. Vad är Hill Climb för någonting? Yay! Vinner direkt. Första gången. Och 2-3. Första jag vinner. Nu är dom. Inte dom. Nu är dom. Nu är vi här då. Kör här. Kör här. Pass on. Vi tar det. Det var ändå en dollar en gång. Slösa. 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 Jag får gå direkt. Kör då. Other traps. Okay. But maybe in the end. One end. Stop. Fuck. Vann en chips. Field off the top. Mm-hmm.
Stoppa. Kör vi. Stoppa ett skruv. Ja, det var fint. Vad fint. Jag fattar ingenting av det här då. Fin dag. Trycker jag bara. Fel. Fattar du vad jag gör? Jag fattar ingenting av det här som jag gör. Nu är man där för oss. Satsa på det. Satsa inte på det.
Vad ska vi göra? Pero vad fan är det då? Fattar ingen vad man spelar ens. Så läsa instruktioner när man spelar craps. Gör det igen. Fortfarande inte access up dit. High rollers. Stopparna. Snappen står. Ingenting. Tjena. Stoppa det. Här är musiken på en gång. Jag skulle röka musiken på en gång. Stängt av musiken. Musikljudet. Ja, det är här konstigt, det är ingen musik här heller. Det är knäppt tyst här inne. Ja, skipsen här. Det blir knäppt tyst här inne också. Om vi inte har musiken på. Vad är det skit? Det var inget kul. Kiss. Åh, jag kiss. Det är konstigt att den musiken är på. Testa jag utan musik. Vinna. Vinst direkt.
Nej, perfekt. Delta här. Skena. Vad händer? Får ingenting? Ja, fan. Fan, skap. Snopp, skapare. Åsna. Den visar minst vart. Vad dåligt det var! Dåligt! Skit! Får den på rad istället. Tryck om en ny dag. Tryck mycket. Här hatar jag. Toppen, toppen. Sen har jag sagt att jag kan toppen står. Ökar upp det. Thank you.
hit, sa jag. Stopp in, kändes lite jävel. Ja, stopp. Poker måste jag göra. Passa på en daily. En gratis poker. Kan vi vinna igen? Så får vi. Silent evil girl. Fullt. Fullt. Ja, free card. Poker här i spel. Hoppning av. Vill jag ha. Också måste jag spela. Fem tusen år. Stoppa ner vinst. Trött som att han.
Brinner det, brinner! Slösa bort allting. Jag förlorar allt det här. Jag får ingenting med det. Mycket, ja. Skitspel. Har vunnit någonting? Jag får inte bara backa här, vad är fel då? Du får inte backa tillbaka. Hur då? Du får inte backa tillbaka. Vad är det?
fattar inte vad det är. Här. Redan hungrig. Förlåt. Rustning. Jag vill få 2S så jag kan splitta på 2S. Men man. Jag skulle vara större. Stäng av till. Automatisk avstängning. På tv och så stäng av. Stopp. Amelia. Trött. Stopp S.
Två S vill jag ha. Split S. Splitta S. Splitta S vill jag göra. Ja! This is so relaxing. Så som somnar. Jag har två S vill jag ha. Jag splittar den här, bubblar den här. Då blir det. Två S vi har. Klarar du det? Visste du det? En annan. Okej. Okay. Och pinst. Yay! Yes. Julia wins. Så trött jag är.
Jag vill ha två S. Jag svarar på två S. Stoppa. Jag har stannat, jag tänkte fråga någon. Hallå! Stopp. Försöker du gå? Fan, då sa spel. Förlorar bara ting. Jag förlorar så vidare. Bara 50. Stoppa.
korrekt. Ta en spelpaus här. Ta en spelpaus här, så somnar jag. Hon somnar samma sak, så ta en spelpaus. Det är skönt. Stopp. Inte fick jag S heller.